Vår resa mot världens attraktivaste bioraffinaderi. Allt startade 1903 då Frans Kempe tog det första initiativet till det som skulle komma att bli Domsjöfabriker. Den 11 november telegraferade han det här. Första koket klart, massan jämn och vacker. I 120 år har vi utvecklat attraktiva produkter för hela världen. Det är vi stolta över. Våra produkter har hela tiden utvecklats och anpassat sig efter sin tid. Och det ska vi också fortsätta göra. Vi ska öka vår cellulosaproduktion. Men även nya produkter och affärsområden som framtiden och vår värld behöver. Vi ska göra det tillsammans med nuvarande och nya affärspartners. Och genom att underhålla och modernisera vår fabrik och utrustning. Att vi jobbar hållbart och får ut mest av trädet, det är självklart. Nu kör vi 120 år till.